Vi ser in över taggtråden till det läger vid Ränneslätt utanför Eksjö, där de 167 balter som i dessa dagar varit föremål för så stort intresse från den svenska opinionens sida är internerade. Bevakningen av lägret är under de kritiska dagarna skärpt. Inne i barackerna sitter de hungerstrejkande männen. De fastar nu på sjätte dagen och ännu är de flesta i god fysisk kondition. Matsalsbaracken och köket står öde. Sjötorg är man kallad till ett möte som uttalar sig för en närmare undersökning av balternas sak. En sådan undersökning pågår redan i lägret, föranstaltad av balterna själva under ledning av deras förtroendeman, Dr. Aifus Atvals. Två svenska läkare har blivit satta att kontrollera hungerns verkningar. Det är särskilt de yngsta som i allmänhet först drabbas av yrselsymptom och matthetstillstånd. Många av dem är på hungerstrejkens sjätte dag så svaga att någon puls knappt är märkbar. Lägerchefen major Granberg väntar bud om att svenska regeringen tills vidare uppskjutit balternas utlämnande. Här kommer det telegrammet medan balterna är samlade till gudstjänst. Till slut inbjuda er till det beryktade Nalen i Stockholm. Karlfeldt klagade: du dansar, bleka ungdom, sorgset låta, din ukulele och din saxofon. Men det var långt före det gitterbuggens evangelium kom hit med hetsiga vindar västfart från. Detta är vittnesmålet om hur inte bara de svenska mästarna Kamp Jonsson låg i hård rödblommig träning för den stundande landsmatchen på cirkus mot Danmarks gitterbuggare, utan hur detta också var fallet med nya, behjärtade gitterbuggare med ungdomligt nyskapande humör. Och säg nu vad ni vill om den amerikanska hambo som kallas gitterbugg. Den kan kanske se syndig ut, men det torde vara en konstitutionell omöjlighet att ens hinna tänka på synd under dess utövande och dess förevisande av samtliga klädesplagg. Färglägena i Trelleborg är åter till bruk, men trafiken går inte längre på Satsnitz utan på Gdansk utanför Gdynia i Polen. SJs tågfärger uppehåller skytteltrafik med kolvagnar. I Trelleborg är polska flaggan hissad på förmasten och färjan färdig att ta ombord 35-40 vagnar.
Sammanlagt ska 1300 kolvagnar fraktas över. 20 timmar tar Tegedynia i denna svenska marinens svepta ränna. SF-fotografen Gustav Bogo och vår journalredaktör Nils Gärring är nu med på en sån färd. Det är därför Gärring har måste skaffa vikarie. Som någon vecka är polska bilder att vänta. Gabriela Mistral, som fått årets Nobelpris i litteratur, tjänar i porträtt av Brita Rogberg som galjonsbild för bokens vecka i Stockholm. Galleri Modern i Dramatiska Teaterns hus är adressen, och utställningen har eller har haft sin motsvarighet i de flesta större städer i vårt land. Som bra propaganda för en bra julklapp. I Stockholm har självaste ecklesiastikminister Erlander invigningens välsignande potentat. På en väg ser man bokmarknaden genom en följd av år. André-boken 1930 slog ett väldigt nordiskt rekord. Slog tysken Remarks toppnotering från föregående år med 7000 exemplar. 1943 är trea med de två svenska vittnesmål som i skydda allierade framgångar kunde sjunga ut om det tyska gangsterväldet. Och fin fyra 1940 års mäns pålitligaste fiende. Författarföreningens ordförande Fredrik Ström och skalden Josef Oliv njuter av rekordsiffrorna. Den rött ljungande skalden Arnold Ljungdahl kan inte upptäcka sitt namn i den panass som populära stockholmare gjort i sin. Och det kan inte heller Ivar Lo Johansson, författare med vårt mest berömvärda och effektiva sociala patos. För övrigt let de berömda författarna sig representeras av sina verk. 1945 års idrottsriksdag avslutades med sedvanligt riksförbundsmöte i Stockholms konserthus. Det inleddes med att prins Gustav Adolf till femkamparen löjtnant Egnell överlämnade Svenska Dagbladets guldmedalj för årets idrottsbragd. Men därmed var det också slut på hörarstämningen. Idrottsledningens proffsstämpling av Sveriges hittills förnämsta idrottsmän berördes av prinsen som bland annat sa: vi har aldrig tänkt oss att till amatörer skulle utbetalas penningbelopp av den storleksordning som nu säges har skett i fri idrott. Styrelsen överstelöjtnant Bredberg, prins Gustav Adolf, ingenjör Ekelund och Riksförbundets direktör major Råberg var så klar för remissdebatt. Den inleddes av Torsten Tegnér som med välgörande skärpa kritiserade ledningens stora och avgörande fel, som han sa, riktande sig mot idrottsförbundets ordförande Bo Lindman, som fick höra att så länge som idrotten sköts som en stor affärs- och reklamrörelse så är också det gamla amatörbegreppet ett ohållbart hyckleri. Ska idrottsmän verka som dragande stjärnor och ständigt resande ambassadörer ska de också ha stjärngage eller ambassadörarvoden. Att blunda för det är både inhumant och absurt. Det kan inte vara möjligt att denna självklara sanning sades för döva öron bland idrottens nyutnämnda och gamla ledare. Det satt i denna församling män, förutvarande idrottsambassadören Edvin Wide till exempel, som skulle kunna vittna om att den olympiska eden är en påtvingad och ihålig fras. Där satt bredvid Nils Engdahl med fru simmaren Arne Borg, Sveriges första proffsförklarade idrottsman. I verkligheten en av de mest uppbyggande och uppoffrande amatörer vår idrott haft. Med en tysk provokation som tillhyge förråddes han på det skamligaste av sina egna. Med oro ser man nu den rakryggade Bo Lindman ikläda sig samma hycklande domarkåpa som Nils Backlund då. För att en gammal regel visar sig ohållbar och tokig behöver inte människor stena i den andan. Det är sant att regler ska efterlevas, men då ska det också vara såna att det är praktiskt möjligt. Höga församling, tänk inte bara på dom, minnes också den glada, pockande verkligheten. En gråmulen tösnumorgon i november kom general Patton till Stockholm mött på centralen av greve Bernadotte. Det var plötsligt något mer amerikanskt över det hela än vanligt på centralplanen då den väldige pansargeneralen klev in i Bernadottes bil. Efter audiens hos kungen och kronprinsen, lunch hos Bernadotte och besök på stadion kom generalen in i en luftskyddsgrotta på Östermalm, flankerad av major Åsbrink och överste Grönhagen, kamrater och motståndare till Patton i olympisk femkampstävling i Stockholm 1912. Och nu krängs den korta generalsrocken av
för nu ska de lyckliga dagarna återupplivas. Det ska bli tävling i en femkampsgren, duellskjutning. Och inför det olympiaminnet känner sig nog Patton en aning nervös. Det var nämligen i den grenen den ivrige kapten Patton sumpade en olympisk medalj. Blev bara femma i hela tävlingen efter fyra här nu närvarande svenskar. Damerna, fröken Eriksson, fru Torslov och fröken Gumpel kör kämparnas bilar och just nu siktar Pattons skjutlag in provskott mot helfigur. Jag har tillstånd att avslöja att Patton fick en nia. Tavlorna svängs ut till första serie. Här skjuter Levenhaupt, Liljehög, femkampsegrar 1912, Patrik, Döllavall, Stranne och Wersäll. Döllavall får en fin serie. De fyra första skotten är tior, det femte är nia. Han är vänsterskytt och skjuter på de fyra serierna bara bort 8 poäng. Får alltså som slutsumma 192 poäng. Skjutsegraren 1912 hade 193. Det var Åsbrink och både tvåan och trean då hade 192. Tvåan var Georg Döllavall och trean Liljehög. Nu två här 10 poäng efter Patrik Döllavall som berömmes av herr Bernt, markör och arrangör. Bröken Sederberg inristar resultaten medan andra skjutlag ställer upp. Grönhagen, Patton, Åsbrink, skjutsegrare 1912, Georg Döllavall och Häggström. Nu låter inte Patton tavlorna stinka från sig som han gjorde 1912 då han fick flera bombar. Nu hinner figurerna knappast komma om fas förrän Patton låter skottet knalla. Han får sammanlagt 187 poäng, vilket ger honom en god andra placering efter första skjutlags Patrik Döllavall. Överhuvud är femkampsveteranernas resultat förbluffande bra. De flesta har inte tagit i en pistol på år och dag. Det var länge sedan jag sköt, säger Patton. Det har jag haft andra som gjort åt mig på senare år. Major Åsbrink, som inte bommade 1912, gratulerar. Protokollet fullbordas och under kamratmiddagen på officerssällskapet läggs det fram för varje deltagare på följande om den olympiska festen 1912 glatt påminnande sätt. Här är alltså Patrik Döllavall präntad som etta med 192 poäng, general Patton tvåa med 187 och femkampsegraren Liljehög trea med 182. Karlbergs krigsskola följande dag ger oss avskedsbild av Patton. I den svenska generalsbil som här kör fram sitter Patton bredvid sin svenska kollega Douglas och han hälsas nu av krigsskolans chef, överste Nordqvist. General Patton ska göra en blixtvisit i det vackra slottet och sedan få bli vittne till en stridsövning ute på övningsfältet, det så kallade Pampas. Den blev mycket realistisk och imponerande, men då var det för mörkt att filma. Svenska boxningsförbundet har för 20:e gången ordnat juniormästerskap i Stockholms cirkus. Och här några så kallade pärlor från första dagens tävlingar. Som första par möttes fjäderbitarna Bertil Larsson från Norrköping, det mindre av de två, och Stig Sandberg i Eskilstuna. Larsson, som sedermera blev mästare i klassen, har flinka fötter och ett påpassligt sting i båda nävarna. Det här är andra ronden och Eskilstuna-bon tumlar tappet mot Norrköpingsnävarna, men får så plötsligt anledning att inta ödmjuk andhämtningspaus tills domaren räknar till 8. Försöker då igen men förlorar mot den blivande mästaren Bertil Larsson, Norrköping. Curre Kryger Linnea sänder ut en novis i första flygviktsbataljen, en David på giraffben, Åke Dahlberg. Linnea pojkens skoja till Selfrid Andersson från Karlskoga. Han är veteran som juniorboxare och betydligt hårdare än Stockholmskiruben, som dock gör mycket näsvisa armsträckningar. Bredvid den uniformsklädda idrottsläkaren Dr. Ullmark sitter en gäst från Norska boxningsförbundet och ser hur Nässjöpojken Agborg, han i mörk tröja och ljusa byxor, utboxar den fult flaxande stockholmska örnen Östlund som nu är alldeles svimmelkantig av träffar. Publiken begär knockout och blir bönhörda kristinehamnaren Gustafsson som fäller Kerslov från Solna. Boxarna från Kristinehamn har under turneringen visat en effektiv, stilren boxning och det är beröm som i lika hög grad tillkommer de två pojkar som farit ända från Arjeplog. Den långa ljuse här är en av dem, välterviktaren Helander. Hans helsvarte motståndare är Malmöbon Servin, specialist på tjuraktiga rusningar med för lågt träffande svingar. Han är redan två gånger varnad av ringdomaren för slag under bältet och då han nu framhärdar diskas han. Arjeplogaren går vidare ända till finalen. Först där blir han besegrad. Det blir också fallet med lätta tungviktaren Åke Karlsson från Kristinehamn. Det är han med diagonaltröjan som här vinner mot Johansson från Gislaved i en av de 85 juniormatcherna.